Jag ska rekommendera att besökare kommer till Åland i vår, sommar, höst eller även på vintern. Det finns olika aktiviteter, olika tider på året. Det som är lite hot nu inför 2016 är att hyr din egen ö. Det är härligt. Det är ett nytt koncept för oss. Okay. Då kan du hyra din egen ö med en stuga och bastu. Och så kan du få värden att fixa mat eller så fixar du din egen mat. Perfekt. Så det måste vi titta på så att vi kan sälja det också. Ja, absolut. Självklart. Rent an Island. Ja, det är inne 2016. Och vi får liksom försöka hitta på, om man tänker på de här volymerna som åker liksom förbi dagligen. Ja. Alltså det ännu, göra det ännu lättare även från våran sida att ta en stopover på Åland och fortsätta sin resa. Absolut. Och på båda hemmamarknaderna, men inte minst för till exempel asiater. Jo, och det finns ju väldigt trevliga hotell också på Åland. Mm. Så man kan också välja att bo på hotell om man vill ha bekvämligheter. Ja, absolut. Ja. Och så finns det era fantastiska stugor. Ja. Och Wikiline har många olika stugmöjligheter också. Vi har faktiskt tittat på den här, det vi kallar för picknickkryssningen, alltså att man åker på morgonen från Åbo eller Stockholm och sen byter båt i Mariehamn. Att plussa på en eller fler hotellnätter så att du åker liksom, åker på morgonen så är du framme i Mariehamn mitt på dagen och så stannar du en eller två dagar och så åker du på eftermiddagen därifrån. Jo, och sen antingen till Finland eller Stockholm.